verklighet, den finns här och nu. Det som var igår finns inte, det har tagit slut. Det har tagit slut. Vad som sker imorgon vet du inget mera om. En natt framtid alltid börjar om på timmen. Hej hej, välkommen till en ny pickekarl med mig Kiki. Och jag vill hälsa alla nya prenumeranter, följare, välkommen. Och tacka för alla gåvor igen som jag får. Ni är makalöst generösa. Jag är så ödmjukt tacksam. Och sen till alla er som skickar vänförfrågningar till mig på Facebook. Min Facebook-sida vill jag ha privat. Det finns inlägg som jag gör offentliga. Och det är ju av en anledning för att alla ska kunna se dem. Men jag har mitt Instagram-konto som jag har öppet. Så att vill man följa mig så kan man följa mig på mitt Insta-konto. Men jag kan också säga att jag är väl inte speciellt aktiv. Men där lägger jag väl ut lite allt möjligt. Både jag målar och ritar och lite visdomsord och lite grann ifrån min vardag. Men som sagt, jag är inte speciellt aktiv. Men jag har det öppet för att jag vill ha mitt Facebook-konto privat. Temat idag, vi får se om det blir så, för att det kom efter att jag hade blandat alla kort. Jag tänkte det skulle bli en generell, jag hade inget tema. Men när jag hade lagt upp alla korten och tittat så fick jag bara, vad matar du dig själv med? Vad är det du säger till dig själv? För vi vet ju alla att det vi tänker och känner, det är ju det vi drar till oss in i vårt liv. Vi får se om korten stämmer överens med det, annars får det bli en generell reading. Men det var det som kom när jag satt och tittade så här på korten för att känna in. Så vi får se. Du har tre högar som vanligt att välja på och tidsangivelse finns i beskrivningsboxen så att du kan hoppa fram till den hög du har valt. Lita på din intuition, använd en pendel när du väljer hög så att det blir rätt. Och jag har upptäckt i kommentarsfältet att det är många som tittar på fler än en hög. Och många som får ut någonting av varje hög. Och det är väl jättebra. Mitt mål är ju, dels är det ju inom situationstecken för nöjes skull. Men mitt mål är ju också att hjälpa människor att bli starka i sig själv. Hitta sin egen inre kraft. Hitta vägar och nycklar för att befria sig själv ifrån det som håller en fången. Och det är ju oftast rädslor av olika slag. Så vi får väl se om det blir en sån pickekard idag. Vad är det som du matar dig själv med som håller dig fången, som trycker ner dig själv? Har du nu inte hunnit valt så kan du pausa videon för jag börjar med hög 1. Välkommen till dig som valde hög 1. Får vi se vad de här korten säger till dig. 9 i svärd. Sorg. Oro, ångest. Jag är inte värd någonting. Det är jobbigt. Och sorg, det kan ju innefatta väldigt mycket. Det handlar ju inte bara om att man har förlorat någon man älskar. Absolut så är det ju ett sorgarbete. Men sorg är ju brist på någonting. Att man känner brist på någonting som leder till sorg. Så hur mycket saknar du här i livet som du går och tänker på? Om du tänker hela tiden att du saknar så kommer du alltid att sakna. Och det kommer leda till sorg. Det kommer leda till oro för att du aldrig får det här som du önskar. För du bara tänker på det du inte har. Att det är jobbigt, att du har brist. Men ugglan här, jag vet inte om den syns, men det är en liten uggla där i bakgrunden. Du har så mycket kunskap inom dig, du har så mycket erfarenhet. Så det räcker att bli över. Så att det här, att du har avsaknad av någonting, det är bara någonting som du tror, eller visst har vi alla avsaknad av något. Visst har vi alla sorg inom oss. Vi saknar människor. Vi saknar att ha fått vissa behov uppfyllda. Men du kan vända på det. Istället för att tänka på allt det här. Tänk på allt det du har.
all den kunskap du har, all erfarenhet du har, alla de människor som du har hos dig, så kan du vända den här, jag ska säga, trenden att trycka ner dig själv med att tänka på det du inte har. För det tar så oerhört mycket energi. Och det leder ingenstans mer än till mer förlust, mer sorg, mer ångest. Nu behöver ju inte det här vara så att hela ditt liv ser ut så här, men det kan vara vissa områden. Titta på de områdena. Är det verkligen sant det jag säger till mig själv? Eller är det en känsla som jag har byggt upp inom mig? Vad händer om jag vänder på den här känslan och tittar på just om det är ett specifikt område? Är det sant? Är det en tanke som går per automatik? Hur mycket har förändrats under livet sedan jag började känna den här känslan? Jag tror att många av er kommer känna att den är inte riktigt 100% sant, den här känslan av sorg och förlust och brist. Men som sagt, den går lite på automatik. För det är viktigt att vi bara tänker positivt, att vi inte bara, men för det är viktigt att vi försöker vända alla de här negativa sidorna hos oss själva till någonting positivt för att kunna höja våra frekvenser, för att vi ska må bra. Så behöver vi mata oss med det positiva. Och då kommer Jante in. Men man gör inte så. Man får inte tycka att man är bra. Man får inte tycka att man duger som man är. Etc, etc. Så det känns som att Jante sitter lite hårt på axeln. För en del generellt över livet. För andra på specifika områden. Fem i bägare som också står för sorg och förlust. Att man har svårt att välja. Det här kan vara kopplat till barndomen. Så att det är en tanke som går per automatik. Att du lever kvar i känslor från barndomen. De har helt enkelt bara fått följt med. Men jag skulle vilja säga att du har växt ur dem. Som du har gjort med alla kläder från barndomen och uppåt. Man växer ur kläderna. Men en del spar ändå kläder som man har vuxit ut ifall att man ska kunna växa i dem igen. Men det tar bara plats. Det tar bara onödig plats. För du har växt så otroligt mycket. Och tillsammans med ugglan här med erfarenheter och tillväxt i trädet. Och det är ju frukter i det här trädet. Så känns det som att den här förlusten, den här sorgen, den här bristen som du känner och tänker mycket på. En del dagligen jämt, andra lite då och då. Men det spelar ingen roll, den tynger ner dig, tynger ner dina energier. Och som sagt, vi får det vi matar oss med, vi får det vi tänker på. En nia står för avslut och fem står för förändring. Så det här känns som att antingen så kommer det här att förändras av någon händelse som sker. Eller så bestämmer du dig bara för att nej, men så här kan jag ju inte ha det. Jag måste ju göra en förändring. Jag måste sluta med de här tankarna. Och börja mata mig själv med positivitet. Och ibland kan det då vara så att fake it till you make it. Att för att bryta den här trenden så får man lov att hjärntvätta sig själv på ett positivt sätt. Att jag har ingen förlust. Jag har rikedom. Jag har inte brist på människor runt omkring mig som älskar mig. Jag har massor med människor som älskar mig. Jag har de jag behöver. Det kan vara andra saker också. Men det var ett exempel som kom. För du har fanan i handen. Till seger. Till victory. Firande. Men det känns som att den är tung att bära. För att du inte är van att bära den här fanan. Där du ser dig själv som en vinnare. Där du ser dig själv full av rikedom, full av överflöd. Men den är bra att stötta sig på när det blir tungt. Drottning är mynt. Det här är en kvinna som är kunnig. Hon är pålitlig. Det är ordning och reda på henne. Hon är också väldigt praktisk och omhändertagande. Du tar hand om andra människor, men tar du hand om dig själv? Dig kan man lita på som vän, men kan du lita på dig själv? Det är mycket grönt i det här kortet, så att öppna upp ditt hjärta till dig själv. Var inte för hård emot dig själv.
Försök att se dig själv med nya ögon. Där har vi en kvinna som har ögonbindel på sig och är transparent. Alltså lite genomskinlig. Direkt så skulle man ju kunna tolka att det är ett spöke som är och spökar hos dig. Men jag skulle vilja säga mer att du är nog mer, och här får kameran, transparent. Att du ser dig inte själv för den du är. Du ser inte alla dina styrkor. De flesta av er vet om era styrkor. Men då kommer Jante in och saboterar. Så de finns där, du vet om dem. Men på något vis, jag får ett kugghjul, att du har fastnat i en kugge av den här tanken på brist, förlust och sorg. Att du har avsaknad av någonting. Men som sagt, drottning i mynt, hon, det står också för att ekonomin blomstrar. Pengar är värde. Så kan du vända din tanke så kommer ditt värde att öka. Du kommer att bli starkare. Din självkänsla kommer att öka. Pelar, nej men gud vad jag är på kameran idag. Pelarpar står för transformation. Men här är det bara en pelare. Så det känns som att du tillåter dig att växa. Men inte fullt ut utan bara till hälften. Så att det finns en dubbelhet här. Att du ser dig värdig, du ser dig kunnig. Du är stark och du känner överflöd. Men så kommer det också till den här när du känner brist, när du känner förlust, när du känner sorg, när du känner oro. Så du pendlar mellan de här två tillstånden. Och det känns som att när du hamnar i det här tillståndet av negativa tankar så blir de starkare än de här positiva tankarna. Jag skulle vilja säga att många av er säger i samma mening: jag känner mig så stark, jag känner mig full av rikedom, men jag är så ensam, jag är ingen som förstår mig. Så att i samma mening så bygger du upp dig själv och plockar ner dig själv. Så medvetenhet om vad det är du säger till dig själv känns som att det skulle behöva bli starkare. Att få en förståelse för att du samtidigt bygger upp dig själv och trycker ner dig själv. Page i Pentacle. Prinsessa i mynt. Jag för mig att inte för så många videor sen så var det både drottning och prinsessa i mynt som kom samtidigt. Och jag vet inte om det var i höghet. Men det står ungefär för samma sak som drottning i mynt. Det är bara det att det är en yngre energi. Drottningen är mer en mogen energi. Som står också för att man vill ha lugn och ro. Att man har framgång. Så du kanske skulle behöva förnya dina tankar, dina känslor. Vara mer uppmärksam på vad det är du säger till dig själv. Och på vilket sätt det påverkar dig. Det är ju början till förändring. Början till att växa. Början till att släppa avsaknaden. För om vi matar oss hela tiden med att man har en avsaknad, en förlust, så kan man inte släppa in välstånd. Jag hörde också att ja, men jag vet vem jag är, jag vet vad jag känner, jag vet vad jag tycker och det du säger är inte ett problem. Jag vet att jag har de här sidorna, men det är inte ett problem. Men så länge du har de här sidorna där du trycker ner dig själv, där du har de här känslorna, så är det faktiskt ett problem. Därför att de sänker dig. Men båda de här korten står just för framgång. Att någonting nytt är på väg. Och jag såg det här strumpebandet och det kopplade jag till när man gifter sig så har ju kvinnan ofta sett sånt där strumpeband på sig. Det är en gammal tradition. Idag kanske det inte är så. Men i en gammal tradition så hade man ett strumpeband på sig. Så att du kanske skulle behöva titta lite djupare på dig själv. Vara mer ärlig. Och lova dig själv mer trohet inför dig själv. Att du bestämmer dig och ingår ett avtal. Att vara mer uppmärksam på vad som händer uppe i hjärnan. Vad det är för tankar som flyter omkring där uppe.
healing family issues. Och då ska jag vilja säga att det här som pågår känslomässigt uppe i ditt huvud, det har följt dig under lång tid. Så att du har egentligen fortsatt med någonting som andra har påbörjat. Att du inte har blivit särskilt uppmuntrad som barn. Att du inte har fått beröm. Att ingen har uppmärksammat dig när du har gjort någonting bra. När de här människorna på något vis försvann ur ditt liv och inte påpekade den här bristen som du har, så fortsatte du att mata dig med dig själv. För att det var vardag, det är vardag. Men det är ju också så att hjärnan har en förmåga att lura oss. Minnen har en förmåga också att kunna lura oss, att vi minns inte korrekt. Så minnen, negativa minnen som du har, kan du ha spett på. Det är inte säkert, men du kan ha gjort det. Så titta bakåt. Är det här verkligen sant, det som jag känner att andra har matat mig med? Ja, absolut kan det vara så. Men det kan också vara så att du själv har spett på. Att du matar dig med brist, förlust, sorg. Att du inte duger. Att ingenting du gör är tillräckligt bra. Men ändå vet du det. Så de här tankarna känns som att, ja, de går på autopilot. Men du behöver bli medveten om dem så att du kan börja nysta i det här. Och det kanske finns områden i livet där det är brist, där det känner förlust. Och på vissa områden så är det en felaktig känsla. Det är någonting som inte riktigt stämmer med verkligheten. Men det har liksom fått slunka med i det här tänkandet att du har brist och förlust. Men oavsett om du har brist och förlust och känner sorg över vissa saker, så försök att vända på det och se. Och då tittar jag på den här fanan igen. Så du kan resa upp och bära den här fanan och gå först i ledet. Och vara stolt över den du är. För om andra människor ser dig, eller har sett dig som en person som inte bidrar med någonting, som bara är i vägen, och ja, allt det här man får som barn, att barn ska synas men inte höras. Om du kan bryta det och gå med fanan högt, så kan du bryta den här trenden av negativt tänkande, av det du matar dig själv med. Det här är naturligtvis ingenting som du gör medvetet. Det är som sagt, gå på autopilot. Du sitter ju inte och tänker att, åh, vad det är synd om mig och hela världen är emot mig. Och ibland, ja, men det gör vi allihopa. Vi hamnar alla i situationer där vi känner oss små, värdelösa. Och vi har rätt att få tycka synd om oss själva. Det här är en del av mänskliga drag som vi har. Men i det stora hela så kanske det inte är en tanke, en känsla som behöver finnas där jämt. För det drar ner istället för lyfter upp. I am beautiful. Ja, men det är väl klart att du är vacker. Du är så vacker, så om du kunde se din själ, din ljusvarelse. Om du kunde se dig själv med de ögonen, så skulle hela ditt liv förändras. Nu är vi väldigt få människor som har den förmågan att se oss som rena ljusvarelser. Vi har inte utvecklats tillräckligt mycket för att ha den förmågan. Men om du kunde göra det, om du kunde i fantasin bara föreställa dig hur du ser den här kärleksfulla ljusvarelsen som du är, så skulle mycket kunna förändras i ditt liv. Mycket av de här känslorna kan plockas bort. För i vår ljusvarelse som vi är, så har vi ingen brist. Vi har ingen förlust. Vi har inget negativt. Vi har bara framgång, kärlek, rikedom, hälsa. Och det är så universum ser på oss. Och det är det de vill hjälpa till att få in i våra små trånga hjärnor. Att förstå att vi är de här. Jag skulle kunna säga att den här högen känns som att den är nog för allihopa, mer eller mindre. Men har du valt den här högen, så har du kanske lite mer av de här tankarna och känslorna om dig själv än andra. Och sista kortet, best friend.
Det kanske är dags att bli vän med sig själv till 100%. Att bli din egen bästa vän, att stå upp för dig själv oavsett. Och släppa de här känslorna av sorg, förlust, av brist. Av sånt som andra människor har matat dig med. För vi föds inte med såna här känslor. Vi blir matade av andra människor som talar om för oss att vi har brist, att vi har förlust, att vi har sorg. Så bli mer snäll emot dig själv. Jag skulle vilja säga, bli mer uppmärksam först och främst. För där vi inte är medvetna om kan vi inte förändra. Och det här är ett ämne som kan vara väldigt svårt att erkänna. För att ta tag i den här sortens känslor betyder att man måste ju gå inåt. Men det är väldigt lätt att man lägger fokus utåt. Och ja, men det är, pappa sa så när jag var liten och det är därför. Och mamma gjorde sin när jag var tonåring och det är därför, och min kompis som jag hade i skolan gjorde det här och så det är därför. Det är bidragande orsaker, det är triggers, det är sånt som har kommit in i ditt liv för att du ska kunna känna de här känslorna, men inte behålla dem utan titta på dem och förstå att det de säger till dig eller har sagt till dig, det handlar inte om dig, det handlar om dem. Men vi har ju en förmåga att lägga det här på våra egna axlar. För allt som kommer utifrån, ifrån andra människor till oss, det har inte med oss själva att göra. Det har med dem att göra. Men då har vi ju också då Jante som gärna spär på det här. Ja, det, du hör vad de säger. Jag håller med dem. Det här är så att allt det de säger till dig, ja, så är det. Så det finns ganska mycket att jobba med. Om man vill komma ur de här känslorna. Men som jag sa, en del är det kanske livet är stort. För en del av er är det på vissa områden. Men det spelar ingen roll. Det begränsar dig. Det gör att du inte kommer framåt. I livet eller på ett visst område. Så börja med att klappa dig själv på axeln och säga att du duger som du är. Du är bra som du är. Bli vän med dig själv. Så har du börjat. Att klappa sig själv på axeln och säga jäkla vad bra jag var. Det sitter hårt inne. Det är jobbigt att säga det för man är inte van med det. Men man kanske behöver öva på det. Om det så gäller att det bara är att man har lagat en god middag. Och någon säger gud vad gott det har. Ja tack tack men det var väl ingenting. Korv och makaroner är väl ingenting. Ja men alltså man kan ju ha gjort korv och makaroner till en gourmetmiddag. Men det var ju bara korv och makaroner. Men ta till dig berömmet också. För det känns som att du får beröm. Men det är svårt att få in det i hjärtat. För att du är matad med så mycket negativt. Och då fick jag. Låt solen lysa upp ditt hjärta. Låt den stiga upp och lysa upp ditt liv. Så att den kan värma dig. Så du kan känna kärlek. Så att du kan ta tag i det här. Först och främst erkänna det. Och sen mata dig med positivitet, med de saker som du är bra på. Klappa dig själv på axeln och säga att du är jäkligt bra på att göra korv och makaroner. Det finns ingen som du som gör korv och makaroner på det, så att det blir som en gourmetmiddag. Det är inte ett lätt arbete, men ibland är inte livet överhuvudtaget lätt. Men också nödvändigt om man vill växa och släppa taget och kunna förflytta sig framåt i sin personliga utveckling och må bättre. Få frid i hjärtat. Och det var vad jag hade till dig som valde hög 1. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej och välkommen till dig som valde hög 2. Så får vi se vad matar du dig med. Det blev så. Skål! Ta med fan höll jag på att säga. Och jag sa det. Du tänker väldigt positivt. Du är en positiv människa. Du känner att du har så mycket kärlek. Du känner glädje. Du uppmuntrar andra. Och du känner en tillfredsställelse av att uppmuntra och glädja andra. Det känns som att du är en väldigt stark personlighet. En väldigt positiv stark personlighet. Som just uppmuntrar andra och som jag sa, det ger dig tillfredsställelse och det uppmuntrar dig själv
För du får väldigt mycket positiv feedback tillbaka. Och du står upp för dig själv. Det är inte mycket negativa tankar hos dig. Utan du är stark. Du vet vem du är. Du tänker positivt. Och det här ger dig en tillfredsställelse över att livet faktiskt är fantastiskt. Möter du hinder så tar du dig an dem med styrka, med en självsäkerhet, med ett jäklar anamma. Hinder är till för att övervinnas. Även om tillvägagångssättet kanske är lite okonventionellt så tar du dig över hinder. Människor säger att ja, men det där går inte att göra. Och så gör du det, fast kanske inte på det traditionella sättet, utan du hittar andra vägar. Och så säger jag, men kolla här, jag löste det ju. Jaha, det är klart om du gjorde på det sättet. Du har ett annat tänk. Människor tänker inte utanför boxen, men du gör det. Så det känns som att du har kommit till en bit i livet där du känner att du är stark, där att du kan mycket, du har blivit vän med dig själv. Där du vågar säga att ja, men jag är bra, jag är kunnig, jag kan det här. Och där du inte låter andra trampa på dig eller få dig på andra tankar. Du vet vem du är, du vet vad du vill och du vet hur du ska bete dig, hantera situationer för att inte bli nedtryckt. Så du är en stark person. Det där handlar om svek, hemligheter, att människor ljuger för en, att man inte är ärlig. Jag skulle vilja säga att du har varit en människa med mycket hemligheter. Att du har ljugit för dig själv. Att du har känt dig misslyckad. Att vad du än har gjort, så har det har bara blivit skit och pannkaka av alltihopa. Enligt dig. Det här har du tagit förbi. Du har verkligen jobbat dig igenom dina negativa tankar om dig själv. Det har varit en tuff resa. Men du har verkligen tagit dig ur de här tunga energierna. Du har blivit väldigt självmedveten. Men också väldigt självkritisk. Så att kommer det en negativ tanke, en negativ känsla, så låter du dig inte den ta över dig. Du kan vara i den ett tag. Du kan känna negativitet inom dig. Misslyckande, sorg, ledsamhet, frustration. Och det tillhör ju livet. För livet är ju inte alltid så att man kan säga skål hela tiden. Men du fastnar inte där. Du är väl medveten om dina tankar och dina känslor. Och du har mycket bra idéer, du har mycket kreativa tankar och det har du alltid haft. Men som sagt, det har blivit förr undanskuffat, undanknuffat. Jag får känslan av att du har blivit matad av andra människor att vara en negativ människa. Att du har varit i en sån miljö och för egentligen har du varit den här personen hela ditt liv. Men för att överleva i den grupp människor som du har levt med, så har du varit tvungen att sätta på dig masker och vara någon som du inte är. Men du har brutit dig loss nu och du är verkligen stark. Och i den här styrkan så kommer all den här kreativiteten med mycket idéer, med att man har hittat en balans mellan de här alla olika känslorna som man har. Glädje, sorg, förlust, tillgång. Så du tillåter dig att känna och vara i alla känslor. Men du stannar inte kvar där. Du har förstått att livet kan inte bara vara att leva på rosa moln. Men som grundperson är du den här glädjespridaren, optimisten, positivt tänkande. Men visst dippar du. Och går tillbaka till det som har varit. För jag får känslan just att du har inte levt ut det här. Utan det är på senare tid som den här inre styrkan har kommit. Som du har tillåtit dig att få vara dig själv.
Det här är ju både på gott och ont. När man är sig själv, när man är rak och ärlig och står upp för sig själv. En del människor beundrar en och vad du är stark. Tänk om jag också kunde våga, etc. etc. Men andra människor klarar inte av det här. Och tycker man är uppnosig och man tror att man är någonting. Och du ska inte komma här och säga dittan och dattan bara för att du är så positiv. Då känner jag liksom, ja, men du bara vänder ryggen åt. Ja, ja, det här var dina ord, det kommer inifrån dig. Det har ingenting med mig att göra. Så att du har hittat balans. Att bemöta andra människors negativitet som jag får som skjuts emot dig, som kommer emot dig. Så för en del människor är du en inspirationskälla. De uppskattar dig för din ärlighet. Medan andra, du är inte riktigt så där uppskattad. Man tycker nog att du är en besserwisser och du ska inte komma här och tro att du är någonting. Men jag känner att det berör dig inte så mycket, utan du ruskar av dig det mesta. It is safe for you to love, och det har du förstått. Du har öppnat ditt hjärta. Det har inte alltid varit så. Ditt hjärta har varit väldigt stängt med det här kortet, där du har ljugit för dig själv, andra har ljugit för dig, där du har blivit matad med allt det här tunga negativa. Men som sagt, du har öppnat upp ditt hjärta och insett att för att få framgång i livet så måste man kunna älska på alla områden, inklusive sig själv. Det är inte så att du går omkring och gud vad jag är en bra människa. Men du mår bra, du är i harmoni med dig själv, du är balanserad och du känner att du duger som du är och passar inte det andra människor. Det är upp till dem. Det är, vad ska jag säga, deras förlust. Men du är också väl medveten om att det är deras känslor som projiceras på dig när det här negativa kommer. Och som sagt, det har inte med dig att göra. Det känns också som att du är noga med vilka människor du har runt omkring dig. För du mår så bra nu mot vad du har gjort. Så du har svårt att ha såna här negativa människor runt omkring dig under en längre period. Tillfälligt så kan du skydda dig ifrån det här negativa. Men skulle det vara så att det kom in en person som stannar länge, en negativ person som stannar länge, så skulle du inte må bra. Nästan så att du glider lite tillbaka till det här gamla. Så därför håller du distans till negativa människor. Du släpper inte in dem in i din närmaste krets, utan då är du hellre själv. Believe in dreams. Du tror på dig själv. Du tror på dina drömmar. Du är väldigt stark. Du tror på någonting högre. Du tror på kärlekens kraft. Så att du matar dig inte med negativitet. Du matar dig med ljus och kärlek. Du förstår att du är någonting mer än bara den fysiska kroppen. Du ser helheten. Du har ett fågelperspektiv när det gäller känslor, vänner, situationer som händer. Så att du kan urskilja människor som är negativa, tycker synd om sig själva och försöker få din uppmärksamhet på det sättet. För att de ser ditt ljus och de vill ha det. Och de matar dig med allt det här negativa. Och den här äkta sorgen som människor kommer till dig med. Den här äkta, inte tycka synd om mig utan jag mår verkligen dåligt, kan du hjälpa mig? För det finns många som tycker synd om sig själv och hoppas på att andra ska göra jobbet åt dem. Och så finns det någon som kommer och mår dåligt och genuint vill ha din hjälp för att kunna jobba med sig själv. Och ber om råd, inte att du ska göra det åt dem. Du kan urskilja de här olika destruktiva känslorna. Så de som är genuint beredda att jobba med sig själv, de tar du till ditt hjärta och hjälper. De här som ständigt söker din uppmärksamhet i negativitet, de släpper du inte gärna in. För de känner du att vad du än gör så kommer de ändå inte vilja ha din hjälp. De vill bara ha din energi. Och du är inte beredd att ge din energi till dessa människor.
För där måste poletten trilla ner att de måste göra arbetet. Du kan inte göra det åt dem. Så din urskiljningsförmåga är också väldigt stark. Pelarpar står för transformation. Och du har pelare här, pelare här, pelare här. Så du har verkligen gjort en ordentlig inre resa. Där du faktiskt har matat dig själv med positivitet. Du har jobbat hårt med dig själv för att vara där du är idag. Och det gör också att du har förståelse för de här människorna. För när jag tittar på det här kortet, då ser jag de här negativa människorna som påstår sig vilja ha hjälp, men egentligen inte vill ha det. Så du har förståelse för dem, för du har varit där själv. Men det betyder inte att du måste hjälpa dem. Det betyder inte att det är din plikt att hjälpa dem. Du kan separera dig själv från den här energin så att du inte hjälper, eller ska säga att du går på de här små försöken att, man ska säga så här, du har alltid varit villig att hjälpa andra människor. Det är i din natur. Och du har alltid släppt allting för att hjälpa andra människor. Men nu gör du det inte längre. Det är där du kan separera de här två olika energierna. Så du hjälper de som bara genuint vill ha hjälp och de som bara vill ha din uppmärksamhet och din energi men inte vill förändras fast de säger att de vill förändras. Där ser du skillnaden. Så du släpper inte allt längre och hjälper till på en gång så fort någon hickar. Utan du tar det lugnt. Känner efter om det är värt att lägga din energi på de här människorna. Så du är en väldigt stark person idag mot vad du har varit. Du har kommit otroligt långt med dig själv. Exercise. Och det här har du fått öva på. Du har övat och övat och övat. Du har jobbat med dig själv. Du har tränat med dig själv. Du har analyserat dina tankar. Analyserat dina känslor. Du har verkligen lagt ner otroligt mycket tid på dig själv. För att komma dit där du är idag. Och därför känns det också som att när de här människorna som kommer som vill att du ska lösa deras problem. Du går inte på det på grund av att du vet att ja, men jag har jobbat och slitit så hårt med mig själv. Så det måste du också göra. Jag kan finnas som stöd men jag kommer inte göra jobbet åt det för jag kan inte det. Och om du försöker säga det här och de inte lyssnar, då släpper du det. Men du har gjort ett otroligt jobb och det har kostat dig mycket tårar. Det har kostat dig mycket sårade känslor. Det har kostat dig otroligt mycket med energi. Att våga känna alla de här känslorna. Att våga gå in i sig själv. Och titta på alla områden. Det är som ett maratonlopp som aldrig har tagit slut. Men du har hela tiden fortsatt. Klart att du har haft viloperioder emellan. Men du har kämpat på. Du har verkligen jobbat med dig själv. Och det här gör också att du skulle kunna hjälpa så många människor runt omkring dig. Du skulle kunna kanske starta upp några kurser i personlig utveckling med hjälp av dina erfarenheter. För du har fått så mycket kunskap också i din egen utvecklingsprocess. Och när du ger all den här kärleken till dig själv och till andra så kommer den föröka sig. Så ditt liv kan bara bli bättre och bättre för du är inne i den här positiva energin. Du följer flödet, kanske inte alltid, men ofta så följer du flödet och ditt hjärtas röst. Och det gör också att överflödrikedom ökar i ditt liv. Att det hela tiden förändras till det bättre. Och skulle det komma in någonting negativt som du inte kan påverka, så gräver du inte ner dig i det. Du tar det för vad det är. För du vet att det går över på ett eller annat sätt. Du låter dig inte tryckas ner av en negativ händelse. Eller om någon säger någonting negativt, så tar du det inte personligt. Visst kan det göra ont i stunden när det sägs eller när det sker att det sticker till, för det är lätt att man tänker tillbaka på det som har varit, men du fastnar inte i det utan
du tittar på det och säger, ja men det där stämmer inte, det har inte med mig att göra, och så släpper du det. Så du har verkligen gjort ett testjobb med dig själv, och i det stora hela, i den allra största biten av ditt liv, så är du en positiv människa som ser positivt på livet, där ingenting är omöjligt, utan allt går att lösa på något sätt. Även om det inte går att lösa just nu, så kommer det att gå att lösa längre fram. Och det var vad jag hade till dig som valde hög 2. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej och välkommen till dig som valde hög 3. Så får vi se vad du matar dig med. Kärlek. Vänskap. Relationer. Du har mycket starka känslor inom dig. När du älskar, då verkligen älskar du. När du dippar, då dippar du. Så du är en känslomänniska. Men jag får också att en del känner och matar sig själv med att jag är inte älskvärd. Ingen älskar mig. Jag känner mig utanför. Men en del av er är, ni är två grupper här, en del av er är säkra i sin kärlek. Att ni ser att kärlek kan komma på olika sätt. Men drömmen om den stora kärleken, och det behöver inte vara en partner, utan bara att den stora kärleken ska fylla dig. Det är en längtan som finns där, som du tänker på, att när kommer den? När ska jag få uppleva den? Du ger väldigt mycket kärlek till andra människor, för du har så mycket kärlek inom dig. Och all den här kärleken som du känner inom dig, är som att du väntar på att du ska få tillbaka. Men alla människor är inte som du. Alla har inte förmågan att sprida kärlek som du. Alla har förmågan att älska som du. Att känna kärlek som du. Men alla har inte förmågan att visa den. Att ge den till andra. Så här kan det bli en konflikt. Som sagt, en del väntar på att det här ska komma till er. Att den här stora kärleken. Att du ska få allt det här du ger. Och den andra gruppen är, du har all den här kärleken och du ger den och du förväntar dig inte att du ska få tillbaka den. Eller så ser du att du faktiskt får tillbaka den, fast kanske inte på det sätt som man förväntar sig att den ska komma. Men en stark känslomänniska är du, definitivt. S i mynt. Du har en stark grund som du står på när det kommer till kärlek. Du vet att kärlek är lösningen på alla problem. Du vet att det du ger får du tillbaka. Även om du kanske just nu bara ger och inte känner att du får tillbaka. Men den här gruppen nu som ger och ger och ger och ser att kärleken kommer tillbaka. Men inte på det sätt man har förväntat sig. Ni har förstått, vad ska jag säga, formulan av kärlek. Den här gruppen nu som väntar på att kärleken ska komma till er. Ni har inte riktigt greppat om att kärlek kommer på olika sätt. Den kommer inte som man har förväntat sig. Och det kan göra att man går i ett tillstånd av limbo där man bara väntar och väntar. Istället för att se storheten i det som finns runt omkring. Att du får tillbaka det du ger. Vi får alltid tillbaka det vi ger. Men kanske inte på det sätt som vi vill ha det. Eller vi förväntar oss att det ska komma. Men det där kortet står för S-mynt. S är alltid en ny start, en ny början. Det står för överflöd. Det står för att man har investerat bra i det man investerar i. Och så fortsätt att investera i att ge kärlek. Så får du tillbaka. Det kommer komma in i ditt liv. Och jag är ganska övertygad om att det kommer in i ditt liv. Men att du kanske inte riktigt ser det. När jag tittade på det här kortet så är det ju precis så att henne ser man ju väldigt tydligt. Han är mer transparent. Så att den här, när du väntar på att den här kärleken ska komma till dig på det sätt som du har förväntat dig. Så finns den där, men du ser den inte. Men som sagt, det man ger det kommer till en. Ni är i stav. När jag tittar på det här kortet så får jag alltid en känsla av vördnad. Det ordet finns inte med i en enda tarotbok när det gäller det här kortet. Men jag får den känslan att han står där i vördnad inför livet, inför det man har framför sig.
Att man inte tar någonting för givet. Men om vi ska gå på kortets själva betydelse så står det för att man är en krigare. Man kämpar och att kampen snart är över. Att man liksom får försvara sig. Så när du har gett all den här kärleken så har det inte varit lätt alla gånger. För att det har kommit till motattack emot dig. Fast du har varit kärleksfull och bara menat väl. Så har människor misstolkat det. Och det har kommit någonting negativt tillbaka. All den här kärleken som du har att ge och som du uttrycker dig på många olika sätt. Folk klarar inte av att ta emot kärlek. Och då har de vänt på och vridit på det så det har blivit någonting negativt. Så att de istället har gått till attack emot dig. Och du har liksom försökt förklara och försvarat dig att men det var inte så jag menar. Och det var det här, intentionen var den här. Och det här har gjort dig ledsen. Så för en del av er har ni gett upp att visa den här kärleken. Att vara kärleksfull för att det gör för ont när människor misstolkar det. Men du är i grund och botten en person som inte ger upp hoppet om kärlek. Så det, även om du har gett upp hoppet om att människor ska förstå intentionen med all den kärlek som du ger. Så ge inte upp på dig själv. För om all den här kärleken som du har inom dig, om den får stanna kvar i kroppen, så blir det till slut en negativ blockering. Den måste få utlopp. Så att du kan få sprida den. Så att du kan få släppa den fri och låta den flöda. För då kommer flödet i ditt liv också igång. Stagnerad energi, oavsett om det är kärlek eller hat, är inte bra. Det sätter sig som en klump i hjärtat och blir en blockering. Så ta fram krigaren inom dig. Och börja ge av den här kärleken om det nu är så att du har gett upp på grund av missförstånd. Av att andra människor tar det på ett negativt sätt. Börja pytsa ut all den här kärleken igen så du får igång flödet i ditt liv. Men så har vi den här gruppen människor nu då, som bara ger och ger. Och trots den här motståndet, trots att människor missförstår, verkligen inte ger upp. Utan ni fortsätter och ger och ger och ger och ger och ger tills ni hoppas att folk ska förlösas i den här kärleken som du ger. Så att det ska ge effekt på det sätt som din intention är. Att bara ge kärlek utan att ha någon baktanke med det. Ni kämpar på hela tiden och ger verkligen inte upp. Och det gör också att flödet är igång. Kärleksflödet är igång. Och det gör att du får tillbaka mer kärlek. För jag fick att ni som tittar på den här högen, ni är ljuskrigare, ni är ljusarbetare. Men just ljuskrigare, att ni krigar för kärlek. Att kärlek övervinner allt. Att det enda botemedlet mot dumhet och ignorans och negativitet är kärlek. Så om du har tappat hoppet, tappat tron på att kärlekens kraft kan lösa problem, så försök att lyft fram det igen. Men det kan också vara så att du inte har tappat tro, men att du har behövt en vilopaus från att ge kärlek till andra för att samla kraft. För att det händer så mycket inom dig så att din kärlek kan fördubblas och öka i styrka. Att du har behövt vända den här kärleken inåt mot dig själv. Men du matar dig hela tiden med kärlek i någon form. Och tankarna går både på åt det positiva och det negativa. Du ger inte upp hoppet även om du ibland faktiskt gör det. Men i grund och botten så är du kärlek personifierad. Och bara matar dig själv med tanken på att kärlek kan lösa så många problem. Att kärlek är nyckeln till framgång för alla människor. Det är liksom det som finns i ditt huvud. Att, och en önskan om att andra människor också kunde förstå det. Och det är därför du ger så mycket kärlek hela tiden. För du vet att det är lösningen. Och bara vänta på att poletten ska trilla ner för människor runt omkring dig.
Två i stav. Det där handlar om att man ska följa sina instinkter. Det handlar om balans. Så jag pratar om två grupper här. En som inte har gett upp och den andra som har gett upp och tappat tron lite grann. Eller är då i en vilopaus. Följ ditt hjärtas röst. Vad du än gör, följ ditt hjärtas röst. Känner du att jag orkar inte ge kärlek nu, då ska du inte göra det. Känner du att det här är en del av min livsuppgift att ge kärlek hela tiden, att vara positiv och älska oavsett, så gör det. Men det gäller att hitta en balans, för man kan heller inte hela tiden vara i ett tillstånd av givande. Man måste också vara i ett tillstånd av att kunna ta emot eller att vara vilandes. Han står där och väljer, ska jag gå den ena vägen eller ska jag gå den andra vägen? Och det kan vara lite svårt att välja. För när man är så full av kärlek så missar man oftast att vara kärleksfull emot sig själv. Så balansen är viktig. Så den här gruppen som har tappat tron eller inte ger kärlek just nu, då är du i en fas där du återställer balansen. Att bara vara du. Så, jag vet inte, men jag känner att det är två grupper. Att ni skulle behöva träffas och lära av varandra. Att den som ger upp kan lära mycket av den som bara ger och ger. Och den som bara ger och ger kan lära mycket av den som ger upp. Och jag sätter ger upp inom situationstecken. För att vara i viloläge och komma i balans. Och inte bara ge till andra utan att ge kärlek även till sig själv. Religiösa faktorer. För en del av er så är det här ett sätt som ni har blivit uppfostrade på. Att alltid tänka på andra människor. Att sätta andra människor i första rummet och själv ta ett steg tillbaka. Det skulle jag väl vilja säga är till bägge grupperna. Den som bara ger och ger och till den som har gett upp eller nu tar en paus från givandet. Att ni har, dels är det ju genetiskt, du är kärlek personifierad. Men du är också uppfostrad att ge kärlek och tänka på andra människor. Hålla upp dörren och vara artig och vara trevlig och inte döma andra människor. Och det här är ju på gott och ont. Det som kommer inifrån hjärtat, det som är dina instinkter, det som är i ditt DNA när det gäller att ge kärlek till andra, det är det sätt du ska ge kärlek på. Det sätt som du har blivit fostrad att vara kärleksfull på, det är inte ditt sätt, men du har gjort det på ditt sätt. Och då kan det bli en tyngd över dig, ett uppdrag som du känner att du kanske inte klarar av, för du gör det inte på ditt sätt utan du gör det på andra sätt. Så här gäller det också att hitta balansen. För att ge kärlek är absolut aldrig någonsin fel. Men man måste göra det på sitt eget sätt. Man måste följa sitt eget hjärta. Gör man det på någon annan sätt, det är då det kan bli en tyngd, en negativ energi som skadar dig själv, men den kan skada andra också, för den blir inte äkta. Det blir mer en påtvingad kärlek som man ger. Det är svårt att förklara, för att det är så hårfina skillnader emellan det här att ge kärlek på olika sätt. Men jag hoppas att ni hänger med och förstår vad jag menar för någonting. Fulfillment. Och det här kan ju vara nu någonting som du matar dig själv med. Den här känslan av hur ska jag göra? Ska jag ge upp? Ska jag sluta vara den här personen? För eftersom jag ger kärlek på andra sätt så blir det inte äkta och då blir det fel. Så att du har kommit in i en period där du verkligen funderar på just kärlek. Hur ska jag göra? Vem är jag? Vad är min kärlek? Hur ska jag kunna uttrycka min kärlek? Att kärlek har på något sätt blivit negativt. Men med det där kortet, fulfillment, fullbordan, tillfredsställelse, så känner jag att det här är en av dina livsvägar, en av din livsuppgift. Att sprida kärlek till världen. Att öppna dörrar för andra människor med hjälp av kärlek.
Så för en del av er kanske kärlek känns, vad ska jag säga, lite smutsigt. Att det har blivit ett ord som inte är äkta, det är smutsigt, det används felaktigt. Det stämmer inte överens med den känsla som du har över vad kärlek är. Det blir ett slit- och slängord. Och det gör nästan ont i dig, för att det är inte så kärlek är för dig. Så det kanske inte är fel att sätta sig ner i vördnad inför vad kärlek är. Reflektera över vad det är för någonting. Sluta kämpa så hårt med att ge kärlek. För det där kortet står också för uthållighet. Så att istället för att driva på dig själv att ge den här kärleken, och då menar jag den här uppfostrade kärleken. Istället för att driva på dig själv att vara den här personen, så ha tålamod med dig själv. Låt dig vila. Du behöver inte försvara dig. Försök att hitta balansen, och du behöver inte välja mellan två vägar. För det känns som att den ena vägen är den där pålagda uppfostran, och den andra är ditt hjärtas väg, din äkta kärlek. Det är inte så svårt att välja om du kan ha tålamod med dig själv, att kanske just nu är det kaosartat när det gäller kärlek. Hur jag ska uttrycka mig, hur jag ska visa det. Ska jag visa det? Ska jag hålla tillbaka? Ska jag ge? Hur mycket ska jag ge? Så att det blir en inre kamp där du krigar med dig själv. Men om du kan bara stanna upp, reflektera och hitta kärnan i ditt hjärta, vad det är för form av kärlek du vill ge, vad du är skapt för att ge, så kommer du känna fullbordan. Du kommer känna tillfredsställelse. För då kommer kärleken bli äkta som du ger. Så det känns som att för många av er är det en kamp det här. Att väga, när ska jag ge, när ska jag inte ge. Du kan inte vara dig själv på grund av omständigheter att ge kärlek till andra. Så du håller tillbaka. Fundera, är det allt eller inget, och fundera, är det lite här och lite där och, eller ingenting alls. Men när du ger på fel sätt för att tillfredsställa andra, då mår du inte bra. Så att hitta vägen att ge kärlek så att det tillfredsställer dig, då tillfredsställer det andra. Då blir det äkta och inte fake. Brother and sister. För dig finns det inga klasskillnader, det finns inga hudfärger, det finns ingen religiös status, det finns ingen arbetsstatus, det finns ingen status överhuvudtaget för dig. Alla människor är lika mycket värda, även om man bor på gatan eller om man sitter som direktör i något bolag. Alla är människor på jorden med samma villkor. Samma grundvillkor. Du gör inte skillnad på folk och folk. Utan alla är värd kärlek. Och du har en förmåga att ge kärlek till människor som är destruktiva eller negativa. Du ser igenom det här. Det känns som att du kommer in i en period att du ifrågasätter allt det här. Vad är det för mening när jag inte får någon respons? Vad är det för mening när världen ser ut som den gör? Slösar jag med min energi? Ska jag bara lägga ner? Kämpar jag i onödan? Eller ger det någon effekt? Och jag skulle vilja säga att visst, det ger effekt, men kanske inte på det sättet som du tror. Men sen finns det ju också människor som inte har förmågan att ta emot kärlek. Där slösar du energi. Så att hitta den här balansen och ge ifrån hjärtat, då kommer du också känna när du ödslar energi och ger kärlek till människor som inte vill ha den. Då kan du släppa den gruppen av människor och fokusera på människor som verkligen vill ha din kärlek. Så att du inte bara sprider den ut till ingenting. Även om vi har oändlig tillgång till kärlek, att den aldrig kan ta slut, så kan den tryta ändå om vi ger kärlek till ett svart hål som den bara sugs igenom. Och man känner att den får ingen effekt, det finns ingen mottagare. Då är det lätt att man sjunker i sina energier. Då är det lätt att man tappar modet, tappar förtröstan om att ge kärlek. Är det någon mening? Och det är okej att
inte ge kärlek. Det är okej att ta en paus. Och det är okej att tänka på dig själv. Att ge dig själv kärlek i första hand. Även om du har blivit uppfostrad på ett annat sätt. Så det känns som att slappna av. Vad du än gör så kommer du alltid att ge kärlek i någon form till någon. Även om den här någon är du själv. Och då är det aldrig någonsin slöseri med att ge kärlek. Och det var vad jag hade till dig som valde hög tre. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då!